Vet du hur dum du kommer se ut i videon? RIP kameraman. Hejdå. Men kom då. Vad fan? Vad fan? Du kommer säkert undra vad fan gör det här? Du kommer ju knappt någonstans in och du måste ta snö. Jag har kola med mig förresten. Nej, det har jag inte. Vill du ha kola? Vill du ha kola? Vill du ha kola? Nej. Vad vill du ha då? Det är kul. Det vill du inte. För då ska du allt få se på en fred. Fy fan! Upp nu bebisjävel. Upp nu bebisjävel. Mamma, jag låter mig gå. Idiot.